kæft, hvor du lækker, Mimi. Brian. Hvad med en dyt i bamsen, du? Kom så med den der. Dyt i bamsen, Mimi. Det kan jeg love dig for. Hvad synes du om Brians medisterpølse? Hva? Den kan du godt lide, bare, Mimi. Nej, inte det. Vad betyder bodgy smuggla? Fyttes på Speedos. Men då är du och jag kvitt, Mimi. Nej, det är vi inte. Din video är värre än min. Och det där var innan jag började på UD. Och presschefen var ju med i Villa Medusa, så... Men jag har kvar mitt jobb, för att det här var ett misstag. Var det inte du så att det är Barbro om dickpicken också? Vadå, nu hänger jag inte med. Jag fixade Rom till dig. Jag fixade så att du inte fick sparken. Och det blev ju inte Rom, det blev Tadzjikistan. Ja, men det är ju hans fel. Vänta lite grann nu. Vad gjorde du med Barbro, Sydo? Skicka bild på sin snopp i fyrfärg. Ja, vadå? Skulle jag skicka dem i svartvitt, eller? Var det du som skickade bilderna? Var det jag som skickade bilder till Nu Barbro? kommer han säga att han skulle ta en selfie på huvudet. Och så kom det andra huvudet i vägen liksom så här. Som en liten snoppförmörkelse kan man säga. Det var ju ett otroligt naturfenomen som Barbro fick vara med om. Ser du ens honom från andra sidan? Ja. Nej. Så är naturen enligt Sydov. Vad fan, Sydo? Ja, jag köper inte det här. Hon kan ju ingenting. Jo, hon kan förhandla. En chilenare pajade en tavla på Tilska och nu är de skyldiga oss en ursäkt. Ja, men på klimatmötet då? När du inte hann på toa? Ja, men jag drack massor av vätska. Ja, och du fick låna mina byxor. Ja, det var snällt. Men du fick låna mina byxor så att jag är ju den snälla i allt det här. Hörrni, ingen av er hade suttit här om jag inte hade sett mellan fingrarna på kräftskivan. Var det de fingrarna eller? Det där är upp sent. Det där hade jag aldrig skojat om, Henrik. För att jag respekterar dig och jag respekterar Tarja Hallonen. Nej men... Va? Det var inte den jag menade.